Elsa här från Elsas bokhylla. För ungefär 3 år sedan så spelade jag in en video där jag rankade 5 böcker som du måste läsa. Det var liksom 5 av mina toppbästa böcker som jag rekommenderar för alla. Och jag tänker att jag gör en 2.0 av den. För jag har läst ganska många böcker efter det här. Under de här 3 åren sedan jag spelade in den videon. Så jag tänker att jag har 5 nya böcker här till er som ni bara måste läsa. 5 böcker som jag rekommenderar varmt till höger och vänster. Så jag börjar med dem, ingen speciell ordning utan jag tar dem som de ligger. Så 5 böcker som du bara måste läsa. Den första boken jag vill prata om är en tegelsten. Är en bok som är otroligt snygg men värd liksom varenda minut man lägger på. Och det är inte bara omslaget som är guld utan innehållet är fantastiskt. Jag pratar om Pachinko av Min Jin Lee. En episk familjedrama. Alltså de sträcker sig över flera generationer. Vi får följa med början av 1900-talet. Får vi följa med en koreansk flicka som gifter sig med en japansk man och de flyttar till Japan. Och det här är mitt i Japans invasion. Och det är fruktansvärt. Men så hon är koreansk i Japan och det hon får utstå bara på grund av att hon är korean. Och den är så välskriven. Så det är dofter, det är smaker, det är alltså miljöbeskrivningar är fantastiska. Det är kvinnor som är grymma, starka, bra kvinnor. Det är familjetragedier, det är olika karaktärer. Och så som sagt får man följa med många generationer framåt. Fantastiskt välskrivet. Som sagt, den är tung och den är tegelsten, men den är värd det, för det här var fantastisk. Och den här, den är så snygg. men den är jättebra. Alltså, jag kan inte beskriva hur bra den är, förutom att den går lite för fort på slutet där. Jag hade velat haft en bättre avslut, men fortfarande är den värd att skriva eller läsa. Författaren Min Jin Lee har jobbat flera år med den här boken och det märks hur väl hon har gjort sin research, för att den är väldigt trovärdig. Inte bara miljöbeskrivningarna men också koreanernas situation i Japan under de här tiden som de är där, hur de blir så orättvist behandlade. Välskriven, otroligt bra. Jag rekommenderar den. Jag kan nog inte rekommendera den. Bara läs den. Den andra boken jag tänker jag vill prata om är en bok som jag var väldigt nyfiken på den. Jag var lite rädd för den. Jag trodde den skulle vara torr. Jag trodde den skulle vara svår att komma in i. Men jag var ändå... men jag måste testa. Och jag gjorde det. Och jag är superglad att jag gjorde det. För att den var inte alls som jag trodde. Jag pratade om En gentleman i Moskva av Amor Towles. Den här trodde jag skulle vara torr. Politiskt tung. Och bara svår att komma in i. Raka motsatsen. Vi får följa med greven. Och vad heter han? Alexander Rostov. Han hamnar i husarrest i Moskva på det här hotellet. Och det är här man får följa honom, hans liv och flera år framåt. Det är fantastiska karaktärer. Greven själv är otroligt charmig. Otroligt fascinerande som karaktär liksom. Jag vill lära mig saker av honom. Jag vill träffa honom, vara kompis med honom. Han är fantastisk. Hans sinnesstämning liksom. Hur han tar saker och ting. Väldigt beundransvärd. Och texten själv är absolut inte torrskriven. Utan lättsam, rolig och skärmig. Precis som greven. Jag trodde den skulle vara liksom så här. För den sträcker sig många år liksom, under tiden. Och sen så får man ju höra om Rysslands historia med det här. För det sipprar ju såklart in i grevens vardag. Men nej, det här... Den är fantastisk. Fantastisk. Jag hoppas att alla läser den. Alla borde läsa den. Jag har 2 stycken tunnisar här. Jag börjar med en av dem som jag läste nyligen faktiskt. Och det var den här författaren har ju alltid stått liksom, jag älskar henne. Och jag har läst allt hon har gjort. Och här tycker jag hon har överträffat sig själv. Alltså den är fantastisk. Inte många som håller med mig tror jag. Eller, det finns ju de som inte håller med mig, men jag tycker att det här är hennes bästa. Näst bästa kanske. Jag pratar om M av Kim Thuy. Vi är fortfarande kvar i Vietnam.
kriget och Vietnamkriget eller USA-kriget beroende på vilken sida du står på eller vem du är. Och det här är alltså jag tycker det som är så bra är hur hon knyter ihop allting. För det är olika karaktärer man får följa med och alla karaktärer kommer in i varandras liv, korta kapitel, vilket språk, vilka lukter man får, vilka hemska upplevelser, men så mycket kärlek. Och så mycket kärlek och hopp ändå. En tunnis som alla hennes böcker är, men innehåller så mycket. Rekommenderar varmt. Nej, men det går nog inte förklara så mycket mer än att den är värd att läsa. Jag tycker att den är hennes bästa. Och hur skickligt skriver det är också en sak. Den är skriven på ett annorlunda sätt än vad hennes andra böcker är. Den är liksom mer pussel och sen så den tråd som liksom går igenom, den här röda tråden går igenom alla de här karaktärerna fast de ändå inte har med varandra att göra. Den är så bra. M av Kim Thuy. Läs den. Den här boken som jag tänkte jag ska prata om nu är en bok som jag läste för många år sedan. När den var på tapeten då. Och jag blev, alltså jag föll helt, jag golvad. Och jag tycker att den här författaren har skrivit 2 böcker. Den här andra boken har blivit mer känd och jag förstår inte varför. Jag pratar om The Song of Achilles av Madeline Miller. Det är hon som har skrivit Circe, eller Kirke som den heter på svenska. Det här är hennes debut. Den här ska komma på svenska. Den finns inte på svenska än, men den ska komma på svenska. Hennes andra bok, Circe eller Kirke, kom ju först till på svenska och den finns så, och alla bara, den är så bra, men jag bara, men ja, den är jättebra, men den här är bättre. Varför finns inte den här på svenska? Hallå, den här ska ju finnas. Så jag har tjatat om den här mycket mer än vad jag gjorde med Kirke, för jag läste den här först, sen så hypades Kirke upp och jag läste Kirke, men jag tycker fortfarande den här är bättre. Det här är då Trojanska kriget, eller sista året på det Trojanska kriget. Vi får följa med Achilles och hans bästis. Nu minns inte vad han hette. Patroclus. Det är liksom ur hans perspektiv, hur han beskriver Achilles och deras relation och den här valen och alla de här sakerna. Hon följer ju storyn, den grekiska mytologin, hon följer ju den, men vilket språk, vilken berättarglädje, vilken liksom den är så bra. Den här tycker jag personligen är bättre än Kirke. Jag gör det, det är många som inte håller med mig, men jag tycker den här är bättre. Och den ska komma på svenska, så yay, äntligen Sverige, grattis. Men den här är så bra. Och en bok som man måste läsa. Och, alltså, det är ju grekiskt. Gillar man Kirke så kommer man gilla den här. Kanske inte lika mycket, kanske mer, jag vet inte. Jag gillar den mer, men den är fortfarande värd att läsa. Alltså, läs den bara. Sista boken är också en tunnis och det är en bok som är så bra och av en författare som jag älskar. Nästan läst allt hon har skrivit också, men jag blev så häpen hur bra den här boken. Alltså jag blev så här, oj, det här var inte beredd på att jag skulle gilla den så mycket. Jag visste att jag skulle gilla den, men inte att den liksom skulle fastna, om ni förstår vad jag menar. Vilken pratar jag om då? Jag pratar om den här Lila hibiscus av Chimamanda Ngozi Adichie. Vi får följa med Kambili. Hon är tonårsflicka och hennes bror får man också följa med. Det handlar om det här syskonparet. De lever i en väldigt sträng familj. Pappan är pastor tror jag han är, va? Och utåt sett då alltså många älskar hennes pappa, Kambilis pappa. Han är väldigt viktig för samhället och han höjs till skyarna, men hemma bakom stängda dörrar är han otroligt sträng. Lite av en tyrann, inte lite, utan han är en tyrann och det är en helt annan bild hon har. Så en dag så får Kambili och hennes bror åka till deras faster och bo där en vecka. Och då förändras allt förändras då. Då får de en helt annan inblick i hur det kan vara, att det inte är okej med det här beteendet som pappan har. Tunnis, men så bra. Jag tycker den här är, kanske på grund av dess längd, att styrkan ligger i att den är relativt kort och kommer till saken ganska snabbt och man får reda på väldigt mycket väldigt snabbt.
Och det här känslan av att vara instängd, känslan av att leva med någon som är så hård som deras pappa är. Välskriven på det sättet. Jag känner den här ångesten, jag känner den här rädslan som de gör. Och det kanske kommer fram just på grund av att den är kort. Den borde inte vara längre. Jag tycker den här var otroligt välskriven, otroligt bra. Och hemsk och mörk. Samtidigt som den ger styrka på många sätt. Varför tog det så lång tid för mig att läsa den här? För jag rekommenderar den såklart. 5 böcker du måste läsa har du här. Eller 2.0 då. Jag länkar förresten min andra video där nere i beskrivningen så ni kan se vilka 5 böcker jag rekommenderade för 3 år sedan. Men här har ni dem som jag rekommenderar i år i alla fall. Jag vet inte vad ni tycker, men det här är såna här böcker som jag skulle kunna tänka mig att läsa om flera gånger. Speciellt jättesugen på Achilles. Sång om Achilles i alla fall. En gentleman i Moskva. Jag tänker på honom ibland lite då och då. Jag tycker han är fantastisk. Alla de här böckerna är fantastiska och jag verkligen rekommenderar dem varmt att ni ska läsa dem. Jag hoppas att de ger er lika mycket kärlek och värme som de gav mig. Men vad tycker ni? Berätta gärna så hörs vi i kommentarsfältet. Vi hörs nästa måndag. Ha det så bra. Hej då!